Som att det där skulle vara kul. Som att det där skulle vara kul. Välkomna. Fan, det var nice med en ny video. Fick feeling, tänkte jag. Vi spelar in, men jag har bestämt mig nu när vi ska starta den här målvaktsserien, och det är nästa vecka. Det är i alla fall det är mitt mål att starta. Från en måndag så kommer jag vinkla min träning mot målvakt. Och sen kommer det komma upp ett avsnitt. Jag funderar på lördagar avsnitt, så jag är jävligt taggad. Och jag hoppas ni också är sugna på att se mig få en typ av progress. Och jag har lite coola idéer för vad vi ska göra varje vecka. Och det kommer inte bara vara... Det kommer vara lite blandat. Ni ska få se i alla fall. Jag kommer inte spoila. Men jag tror det kan bli riktigt fränt. Idag i alla fall, för att summera lite förra årets säsong och fortsätta på det som vi faktiskt haft lite nu senaste dag, så ska vi kika på topp 10 målvakter 2020. Ett rätt coolt montage från en kille som heter MM9 Pro HDI. Det var ett långt namn. Men det är i alla fall hans topp 10-lista, och det är ju såklart upp till var och en att bestämma vilken topp 10-lista man har. Och det kanske inte ni tycker likadant som han tycker, eller jag kanske inte tycker att alla ska vara på lika. Men vi kan ju prata om det samt som vi kollar. Jag ska inte försöka pausa för mycket heller, men gillar ni den här typen av content, droppa en like. Är ni taggade för nästa vecka, då vill jag definitivt att droppa en like. Det hade varit, betyder jättemycket. Så boostar vi det här lite grann, så boostar vi kanalen inför nästa vecka. Alltså såhär, en gång i veckan. Och jag tror det kan bli nice, jag tror det kan bli en riktig progress. I alla fall, jag tycker vi startar videon och kikar. Jag sitter, ni ser mig, jag har ju min gaming setup bakom mig. Jag tänkte jag varierar lite, ställer upp kameran här istället och så ofta. Dean Henderson på plats 10 i alla fall. Och tänker vi rullar den här. Hur... Hör ni någonting eller? Jag antar att ni hör lite. Det där är en ruggig dubbelräddning i alla fall. Alltså Dean Henderson på plats 10. Han har ju varit sick. Och han blev ju också återkallad nu av United. Fick väl en brutal lön. Jag tror det var över 1 miljon i veckan eller något sånt där. Det var en sjuk lön i alla fall. Det där är en störd räddning alltså. Han är ju reflexerna finns just Dean Henderson. Enhandsparaderna är faktiskt utmärker lite grann. Ännu en gång där. Kommer ner vid backen. Är snabb. Och det är ytterligare ena. Det är mycket flax. Men det är ju ruggigt vast. Så är det ju. Även fötterna som han jobbar lite med. Verkar väl vara rätt så bra en mot en. Där kommer han ner igen med reflexerna. Dean Henderson. Det är synd att det... Från Sheffield United. Alltså på lån var han väl. Och tillbaka nu då helt enkelt. Keylor Navas tar sin plats på den här topplistan. Det gillar man ändå att se. Navas har varit med länge alltså. Men han har ju liksom såhär, man tänkte när han gick till PSG bara såhär, okej, hur kommer det här verkligen bli? Köper PSG bara någonting för att ha någon säsong nu sen Buffon stack då tillbaka till Juve. Men Navas har varit riktigt bra. Inte för att jag följer. Jag kan inte säga att jag kollar jättemycket. Sägs han har gjort och Champions League och så vidare, så han var ju grym. Tycker ni att han förtjänar topp 10? Ni får väl kika igenom videon med mig. Och så kan vi kommentera på det i efterhand sen vad vi tycker om det. Det känns som Navas är väldigt komplett som målvakt. Det är mycket han kan göra på en fotbollsplan. Det är inte så att jag tycker inte det är någonting. Han är inte den längsta i och för sig. Det är väl reflexer och sånt där som kanske sticker ut lite grann. Här har vi en kille som kanske borde vara högre på listan än 8. Handanovic är ruggig. Men det är en sån här stabil målvakt. Alltså så här, vad jag i alla fall kan tycka om Handanovic. Men det känns ju också som att det kanske är mer overall rating, vad står det? Saves per game 2,9, clean sheets 8. Det är lite kul att han lägger in statistik. Det man kan tänka typ, alltså ofta känns det i alla fall, de större målvakterna, de är placeringssäkra för det mesta. Handanovic har ju ändå en del centimeter på ryggen va? I vissa fall inte gör de, det ser inte lika tv-räddningsakt ut, men han är fortfarande sick alltså. Det där var exakt, det där läget, för er som kollar YouTube-matchen, det var exakt så där PVG gjorde mål på mig och jag inte kom ner. Det var ju lite jäkligt. Plats 7 då. Chesney. Där är också en målvakt som liksom såhär, alltså inte på något sätt samma som Navas, fast ändå så typ såhär, när han stack från Arsenal och liksom såhär, han åkte väl dit för att typ såhär, eller han blev väl liksom såhär, fotade när han var på rökt och grejer. Det var mycket problem kring Chesney. Att han har fått det uppsvinget han fick. Nu är första keeper i Juve liksom. Alltså det var väl inte... Det kan inte vara många ändå som trodde det om Chesney. Också en favorit på FIFA ju. Som snart dyker upp. Ja, det är fina räddningar alltså. Man sitter ju och njuter. Och man blir ju också så här taggad. Alltså så här, man blir taggad på att träna själv nu. Bara för att det ska bli jäkligt kul att kunna bli lite kanske... Lite vassare till fotbollsvideos. Och det är många av er som har också sagt det till mig så här. Frolle, du borde börja spela sen typ. Eller såhär, liksom gå med i någon lag och sånt där. Jag tror inte jag kommer göra det. Jag tänker vi gör såhär. Neuer sexa.
Det såg jag faktiskt kommentarerna på den här videon innan jag gick in i den. För jag skulle se, okej, är det en omtyckt? Det var många som sa, Neuer sexa, det är alldeles för långt ner på listan. Sen när han kom tillbaka från skada har han faktiskt varit ruggig. Alltså Champions League, han var sick. Saves per game 2,3. Huvud, han lyckas ändå. Nej, men jag tycker vi tar 10 veckor och sen tar vi beslut om hur man ska gå vidare med fotbollskontent efter det. Vi har ju en december också där vi får se. Antagligen blir det någon typ av julkalender. Jag vill få till någon. Och då kommer det vara full rulle där. Men sen efter 9 år och sånt där. Får vi se vad vi gör med content. Men Neuer i alla fall. Det är ju mål. Alltså så här. Han var ju så sjukt dominant. Blev mycket skadad. Hade det lite tyngre. Men känns ändå som att nu är han ändå tillbaka. Det han var på något sätt. Efter ett par år liksom. Han är sick Neuer. Det är inget annat att snacka om. Leno femma. Okej. Alltså Leno har ju faktiskt varit riktigt bra. En av Arsenals bästa under säsongen. Och det var ett bra köp att plocka in Leno. Det känns som Leno kommer vara kvar under flera år i Arsenal. Jag vet inte hur hans kontrakt ser ut, jag har ingen aning. Det där är en sick räddning alltså. Det ser snyggt ut, men har ni tänkt på det? Det ser snyggt ut när Leno står i mål. Jag vet inte om det är bara jag, men det känns liksom som att när Leno tar en boll så det blir alltid bra på något sätt. Alltså, det ser alltid snyggt ut. Det är någon läge i sig, det kanske är han som är felplacerad, men ändå så får han det se ut som att han gör en drömräddning. Men topp 5, samtidigt ja, ett försvar i Arsenal som inte har riktigt suttit. Så han har fått agera en riktig klippa där bak i många matcher. Så är det. Plats 4 då, det ska bli kul. Courtois, går han bara på statistik eller hur tänker han inför topplistan? De vinner ligan, de åker ur, men jag vet inte, den här kanske är postad innan Champions League. Så spelar nu i för sig. Overall rating 6,83, saves per game 2,1, clean sheets 15. Courtois har ju ändå liksom adaptat rätt bra till spanska ligan liksom. Han känns ju verkligen Real. Så är det ju. Han är ju, alltså jag tycker han är otroligt placeringssäker. Alltså han står alltid rätt, behöver väl inte jätteofta. Nu det är klart han kastar sig, men han behöver ofta inte göra de här helt otroliga räddningarna, för att han står rätt från början. Så han kan bara sträcka ut sig och plocka bollen. Där bytte de ju ner sig i Chelsea. Det är ju bara så. Alltså så här, man vill ju typ att Kepa skulle haft en dunder säsong och göra det bra. Men det har han ju inte gjort. Det är topp 3 i alla fall. Finalen ska vi se. Alisson på tredje plats. Det är bra. Jag tycker inte han ska vara. Vad har ju första lista sen? Det ska bli kul att se vem man väljer. Alisson som ändå har liksom en sjuk backlinje framför sig, men fortfarande spelat riktigt bra. Så är det. Alltså det är uppköpet. Alltså gå från Karius, där de faktiskt failade att vinna Champions League där, när han får ta på sig, och sen byta in och plocka Alisson från Roma som sen ersattes av Robin Olsen. Roma gick ner sig, det går inte att säga att han är när man gillar Olsen, men Liverpool byter ju upp sig, så in i bomben också. Alisson är grym. Alisson är grym, och det säger jag som Everton supporter Men vad ska man göra? Det är liksom, man kan inte hitta på och ljuga. Det där är ju sjukt. Det var det för save här då. Fin på frispark, samtidigt den där ska han ju ha. Men det här är ju bara från säsongen också. Det ska man inte ta med sig. Den där är ju fin. Vad har vi på plats 2 då? Ter Stegen. Då är det Jan Oblak etta, eller? I guess. Eller är det någon annan jag missar i så fall? Alltså Ter Stegen, han är inte så gammal, eller? Han har ju många år kvar. Han får ju dock aldrig stå i landslaget och grej. Men det lär ju hans tid komma när Neuer lägger ner. För Neuer är ju några år äldre. Så Ter Stegen lär ju plocka den då. Inte bara dyker upp någon annan tysk målvakt. Det finns ju en uppsjö av goa gubbar liksom. Men han lär ju förtjäna den liksom. Trots en tung säsong. Men då, alltså jag antar att den här killen har sett rookie-compilation gå på bara, okej, vem är de bästa målvakterna? Kanske inte vem som har haft den absolut bästa säsongen. Samtidigt ett Barca som har haft tungt. Och det syns ju onekligen på räddningen att det är många gånger han har savat dem. Han tog inte ens den, va? Var inte den på backen? Han är också komplett målvakt, vilket alla är. Alltså det är topp 10 värde vi pratar om här. Men jag tror ni fattar vad jag menar. Okej. Dortmund, pang. Ter Stegen. Och så dyker vi in på första listan nu då. Jan Oblak. Jajamän. Som har ryktats lite, men är väl svindyr. Det är väl typ miljarden på honom. Men ryktena har ju funnits. Alltså Chelsea-ryktena fanns ju. Nu har ju de redan världens dyraste målvakt. Inte världens bästa målvakt, men världens dyraste målvakt. Men Jan Oblak har ju varit ryktad till andra ställen.
han är ju brutalt bra alltså. Inte nog med att han är bra på fotboll, eller alltså i verkligheten. Det är ju gött att ha Jan Oblak på FIFA. När man bygger en draft och grejer så plockar in Oblak, då känner man sig rätt lugn liksom. Men spelar Atletico Madrid, alltså, det är fantastiska räddningar han levererar. Men han är också placeringssäker från början tycker jag. Men sen, alltså, han har så rätt, han når så långt. Det är liksom på något sätt liksom bollar som man tror ska vara helt otagbara, så bara Oblak bara nope, det där, det löser jag. Ja, nej, tack för att ni har kollat i alla fall. Som sagt, serien börjar nästa helg. Planen på att första avsnittet ska gå upp. Det kan bli riktigt nice alltså. Ni får en grym dag, glöm inte att tumma upp den här om ni gillar det. Glöm inte att prenumerera om ni är nya. Ni får jättegärna prenumerera så missar ni inget content. Om inte annat så ha en trevlig helg på er. Roll out. Skitkul att ni kollar på content fortfarande. Det är jäkligt roligt och att vi kan utveckla och hitta på saker som vi inte har gjort förut och ta det vidare. Jag uppskattar er alla supermycket i alla fall. Det var bara det jag ville säga. Okej, vi hörs i nästa video. Alla blula och good game och boja.